han står där. Det är ingen som tar mina stavar, vet du. Ska du upp och åka eller åker du själv, Jakob? Jag åker själv! Okej. Det gör jag ju inte. Jag filmar ju dig. Jaha. Ska du vinka lite till mig då? Sådär ja. Så. Det vi saknar, Kaj. Ja.